Välkomna tillbaka till Bäst i testprogrammet där vi rangordnar personer utefter hur de klarar av uppgifter av mer eller mindre klurig art. Och vår fasta panel, de tävlar varje vecka och här kommer de på ett pärlband. Folkdansfantasten Erik Ekstrand! Mangelmästarinnan Marika Karlsson! I purple-dyrkaren Ola Forssmed! Pokémon-proffset Ellen Bergström! De måste få vara fler! Och veckans gäst är späckhuggsspecialisten Moa Lundqvist! Hjärtligt, hjärtligt välkomna hit till den här veckan och speciellt till dig Moa som är ny i panelen. Ja, och nu är du spänd inför det som ska hända idag. Är du utanför din komfortzon? Är det enkla svaret. Nej, är det svaret som jag vill säga. Ja. Jag är jättebekväm och känner mig liksom cool och sexig och redo alltså. Ja, men vi uppskattar ärlighet. Sexuellt helt enkelt. Det lät sämre än vad jag tänkte. Ordinarie panelen, hur är läget med er? Vi tar ett ord för varje person. Ola? Ja, cool. Ja, och Marika? Suverän. Ja. Sexy. Arg på Erik. Ni är dubbelsexiga. Nej, jag är arg på Erik. Är du arg, ja? Fast säg ihop ett ord. Han garvar upp mig när jag går in. Nej, det gjorde jag inte alls. Nej, det gjorde jag verkligen inte. Nej, jag kommer ihåg härliga barndomsminnen och skrattar så gott. Jag har haft ett sånt härligt liv. Ja, som ni säger så har det ju redan börjat lite grann med gnabbet här i panelen. Ni vet om man har fått en trädgårdstomt av sin fasta som man inte riktigt tycker är okej, men man ställer ändå fram den så inte hon ska bli ledsen. Och här till mitt vänster har jag David Sundin. Ja! Hallå, tackar, babben, tackar. Ja, och jag tycker att vi sätter igång direkt. Och har du någonting som, ett test som är bra att börja med, om man säger så? Det blir faktiskt ett frukostrelaterat test. Perfekt. Okej. Placera ägget i äggkoppen utan att nudda ägget eller äggkoppen. Du får endast använda de hjälpmedel som finns på bordet just nu. Om du nuddar ett hjälpmedel som en annan tävlande nuddat får du 60 sekunder tidspåslag per nuddat hjälpmedel. Snabbast vinner. Din tid börjar nu. Ja, det här är en till synes ganska enkel uppgift. Man ska alltså bara ta ägget och sätta det i äggkoppen. Inte svårare än så. Men med det lilla tillägget då, att man inte får nudda mer verktyg än vad man behöver. För då får man tidstillägg om man nuddar något verktyg som de andra också har nuddat. Så det gäller att slippa det tidstillägget. Det gäller att tänka ut vilket verktyg tar de andra och så tar man ett annat. Så det är... Klassisk så här, swingersklubb-grej bara. Precis, precis så. Man tar de referenser man har, Erik. Ja. Som sagt var, allting är inte så enkelt som det ser ut i bästa test. Vem börjar vi att titta på? Vi kan börja med att kolla på alla utom Marika. Just det. Din tid börjar nu. Okej.
allt. Vad fan har jag gjort? Det här är ju för fan ingenting. Äggel. Nu gör jag bip hela tiden nu på mig. Det här är ju bara ett hål. Jag har gjort ett metallhål bara. Ja, vad fan. Fan, jag skulle bara tagit en selleri och böjt den. Pam. Oj. Ja. Kom igen då, för fan. Yes! Ola, du verkar ta det ganska lugnt ändå. Du byggde en liten game sen. Jag säger så här, om man vill utföra någonting väl, då är stressen ens värsta fiende. Mm. Och jag låter mig aldrig påverkas av stress. Nej. Och sen blev det ju annars väldigt stadigt. Som konstruktion. Jag tycker själv att du klagade på konstruktionen att det var hål i sängen. Nej, men man kan också säga så här att jag blev så förtjust i det hela. Mm. Så att jag, när jag kom hem den kvällen så gjorde jag mig en hel kavaj. I game? Av game, ja. En game kavaj, ja. Okej. Okay. Den ska jag ha på lördag. Och Erik, du var het på gröten som vanligt. Ja, jo, jag högg som en kobra. Du högg som en kobra. Ja. Vi får se om du håller här. Hittills har ni utat varsitt hjälpmedel. Mm-hmm. David, vad fick de här fyra för tider? Då ser det ut som så att Erik då använde gummihandskarna och löste det på 15 sekunder. Ja, det är Moa tog ätpinnarna och löste det på 23 sekunder. Ellen tog sellerin och löste det på 57 sekunder. Så alla de här var alltså under minuten. Mm. Sen har vi då Ola. Ja. Och hans gemsäng. Och han var kraftigt nedklippt här kan vi säga. Han höll på i imponerande 6 minuter. Sekunder. Ja, men... Det finns ju också någonting som kallas noggrannhet. Om det finns någon rättvisa här i världen, då tycker jag, ska ni också ta det i beaktande. Mm, inte absolut. Bara slafsa på som Erik och Moa. Men man kan säga att det spretar tidsmässigt här. Ja, det är otroligt stor skillnad. Man kan säga att Erik hade hunnit placera över 2 dussin ägg i sina äggkoppar på samma tid som... Och det ser man ju på våra kroppar också, vi byggde jag och Ola. Mm. Ja, just det. Men... Rätt mig om jag har fel här nu. För visst är det så att om Marika nu bara nuddar gafflarna, då kommer ingen att få något tidstillägg. Nej, precis. Alla andra har bara använt ett verktyg var. Så om Marika bara tar gafflarna då, då är det Erik som vinner det här. Ja, spännande. Då tittar vi på det. Din tid börjar nu. Nej, titta inte ditåt! Nej, sa jag! Inte nudda. Nej! Nej! Ta pinnarna också då! Nej! Yeah! Jag har gjort det. Jag ska ta eget äggkopp utan att nudda eget eller äggkoppen. Ja, men jag har gjort rätt. Jag har gjort rätt! Marika! Du har gjort helt... Varför? Du har gett alla tidspåslag, Marika. Bra jobbat. Tack. Jag känner att just den informationen fastnar inte i min hjärna. Nej. Utan jag hör bara i med ägget där i så fort som möjligt. Och sen fick man i min värld ta på vad man ville. Jaha. Det spelar ingen som helst roll. Och jag är ju sjukt nöjd när jag inte... Ja, du säger, jag har gjort rädd. Ja, herregud. Ja, mina föräldrar stolta. Det vart ju ändå fel kan man säga. Hur förändrar det här tabellen? Ja, det här blev ju en riktig soppa. Marika nuddade då 4 verktyg som andra nuddat vid och får därmed då 4 minuters tilläggstid som hon ger till sig själv. Yes. Ellen, Erik och Ola får 1 minuts tilläggstid eftersom Marika nuddade selleri, handskar och gem. Tackar. Men Marika nuddade inte pinnarna. Nej. Så Moa slipper tilläggstid och hamnar kvar på 23 sekunder och kniper om 5 poängen. Åh! Yay! Alltså det är inte svårt att spöra panelen, det kan jag inte säga. Att Erik får 4 poäng, Ellen 3 poäng, Marika 2 poäng och Ola och hans gemsäng får 1 poäng. Och ni
man ju varför vi delar ut poäng överhuvudtaget. Jo, det är för att vi tävlar om priser. Och vad har vi för priser ikväll? Ja, priserna ikväll kommer att utgöras ifrån de grejer som vi får in i nästa test. Och vi har bett våra tävlande att ta med sig sin hippaste huvudbonad. Och den hippaste huvudbonaden, enligt Babben, kommer då att få poäng i en fallande skala. Och vinnaren sen ikväll får ta med sig alla huvudbonader hem, vare sig de vill eller inte. Mm. Då vill jag titta på hattparaden. Som sin hippaste huvudbonad har Erik valt en stridsvagnshjälm i läder. Jo, varsch! Ola tog med sig en keps i Manchester från utomlands. Ja, det kanske kan vara värt 5 poäng. En peruk kan vara en bonad för huvudet, men just den här är dessutom hipp. Tack, Ellen! En liten rastafari-keps, den tror Marika kan ta hem segern. Och ett hårspänne med en bild på ett rum. Ja, Moa, vad handlar det här om? Oj! Oj! Ja, Moa, vi sa huvudbonad och du tar med ett hårspänne. Hur tänker du? Det som är på hårspännet är ju dels att det är väldigt hippt för att man inte ser först vad det är. Mm. Så att det är väldigt minimalistiskt. Så att när man kommer med den här liksom på en fest, då tänker folk, vad är det här för cool katt? Jag har aldrig sett något häftigare och hippare i hela mitt liv, tänker alltså varje människa. Sen på den här bilden så är det alltså ett litet loft. Ett underbart hippt loft i kanske Brooklyn. Och det är ju bland det hippaste vi har, som vi kan bo i. Men vi kan också ha det som alltså då huvudbonad. Jag tycker vi lägger ner den här tävlingen, det är för tufft. Okej. Okay. Ola, din keps, har du köpt den i Manchester? Nej, men den är i Manchester. Ja, det är förstås. Har du köpt den i Liverpool? Nej, jag köpte den i London. Varför köpte du den? Ja, jag hade någon slags bild i huvudet av Beatles, va? Jag gillar Beatles. Och John Lennon såg så oerhört bra ut i någon liknande caps. Jag tänkte, jag skulle kunna få lite samma look om jag hade en liknande caps. Ta på den, får vi se. Ja, det fick jag inte. Det var så synd bara med det här. Capsen var rätt, men... Ja, nej. Åh, den har en knapp, ja. Nej, inte riktigt. Men Erik, har du snott den där i lumpen? Eller var nej, alltså jag fick inte göra lumpen. De sa det, det är inte byggt för sådana som dig, sa de. Utan, du får klara dig själv, sa de. Den här har jag köpt på överskott. Mm. Och den här var häftig, det var den. Och det är den fortfarande, och det tror jag man förstår. Jag åkte mycket skidor när jag var liten, slalom. Och då var det så, helt plötsligt var det inne med slalomhjälm. Helt plötsligt var det inne av slalomhjälm, för alla töntiga snowboardåkare började ha slalomhjälm. Jag var så vägrade ha slalomhjälm, så tills jag hittade den här! Och alla var så, var du på det? Jag vet, så jag. Så jävla cool. Okej. Ellen, piskperuk, berätta. Nej, men den här var ju... Hur hipp är den? Var ju inne väldigt för länge sedan. På 1700-talet. Mm, du svävar lite, men det är helt 1700-talet. Korrekt. Ja. Och då, det har ju aldrig blivit hippt. Jag är född på 1700-talet. Så därför min barndom faktiskt. Det har ju aldrig blivit hippt igen, riktigt. Nej. Och därför så har jag kvar den sen då. Får allting komma tillbaka? Precis. Ja. Så snart så smäller det. Okej. Okay. Jag bara väntar och hoppas att idag så smäller det. Ja, vi ska för det. Jag har gjort en liten rudimentär bedömning här, kan man säga. Och Moa, du får 1 poäng. Vill du inte veta min? Nej, vi vill inte veta. Ingen som Det här handlar om att jag vill embracea mitt liksom, så att säga, afrikanska arv en gång i tiden. Ja. Så då var jag sån här med hela rastafari. Jag tycker inte om reggae, men ändå låtsas jag tycker om reggae. Så cyklade jag omkring i Lund så här, bara, hallå man! Så tänkte jag vara lite cool. Det var många som kom fram och frågade om jag kunde sälja vissa saker, men det kunde jag inte. Men jag är grymt snygg i den, tycker jag själv. Okej. Okay. Thank you, mama. You're welcome. Hey, sister, now we're talking. Yeah! Okej, okay, då ska jag sätta lite poäng på de här huvudbonaderna. Vi ska säga Moa, du får 1 poäng. Men gör det den bara hippare. För det som inte är omtyckt blir extra hippt. Exakt! För det där kommer att se det som smör, så öppna en agentur nu. Erik, du får 2 poäng om Tack. Du hör mig, om du har luckan. Jag hör alltid. Marika... Jag vill bara säga innan du ger poäng, jag kan stoppa in mitt hår i den här. Det kan jag med här. Jag tror mitt hår också ska få plats. Ja, men alltså så att det står upp, mössan står upp. Alltså, kolla här, om man sätter den på dig. Ja. Titta här, så tråkig den blev. Oj, så platt. Oj. Så jag bara tänker att du tänker på det. Och sen bedömer jag att Ellen, de där kommer att bli inne igen. Jag är helt säker. Du får 4 poäng. Tack. Och veckans segrare i den här utmaningen. Ola! Nej. Oj, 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 oj.
åtminstone lite färg och engagemang. Babben har koll på vad som händer. Det är insydda korvar inne. Vilket vackert väder. Ja, den skrev inte John Lennon. Nu får ni definitivt gå vidare här. Nu börjar hon sjunga Peps Persson-låtar också. Kan du dra ställningen, David? Det ska jag göra. Då ser det ut som följer att Ola, Moa och Erik ligger på delad andra plats och Ellen har gått upp i ledningen. Yes! Och nu tar vi nästa test. Kom ketchup, så går vi. Placera en ketchupfläck så långt bort på det vita pappret som möjligt. Du får inte passera repet. Du får inte flytta repet. När du placerar fläcken. Den som placerar en fläck längst bort vinner. Du har 10 minuter på dig. Din tid börjar nu. Ja, det där blir det. Det gäller alltså att placera en ketchupfläck så långt bort som möjligt på det här pappret som alltså var 25 meter långt. Och man fick inte passera repet när man utförde själva fläckplaceringen. Mm. Och vi har ju en fin tradition. Vi börjar med Marika, tycker jag. Ja, det är så trevligt. Jag tänker att jag ska börja med att se vad jag liksom kan få av egen kraft. Ska man... Men om man gör så... Det kan gå. Och det kom ju nästan typ på mig, va? Det blir som en lång båge. Men okej, jag ska kolla borta i borden vad som finns. Jag har en idé. Jag tänker här en sån pump och man sög upp liksom ketchup i den. Det kommer inte. Nej, okej, men jag har en annan idé. Kanske bara ska hämta en sked och bara lassa. Jag kommer tillbaka, så ska jag testa det. Åh, den kom ju inte på. Då räknas det inte, va? Nej. Men, åh. Jo, här är skvätt! Här är skvätt! Alltså, det... Jag kastar hela ketchupburken. Jag tänker att det kan bli skitbra. Oj! Det blev... Det är bra. Där var tiden ute. Ja, det bara fanns någonting som var bättre att kasta än en sked. Det hade ju varit... Ja. Men jag kom på det för sent. Fick du mycket ketchup i håret? Ja, lite grann fick jag lite. Ja. Jag tänkte inte på att det kommer ut tidigare. Nej. Att det inte börjar spruta ut där i rörelsen. Nej, det var så tidigt. Ja. Du skulle ha haft din mössa på dig. Ja, precis. Du hade löst dig. Eller din fina huvudbonad som vann. Hur långt kom Marika med sin ketchup? Marika kom 11,4 meter. Mm. Ja, ändå bra. Ja. Då tycker jag att vi tittar på Ola och Erik. Nej. Jo. Då börjar jag med liksom en safeare. Lite så där. Där har jag den. Okej. Okay. Så här gör vi. Ja, men om jag kastar den här, då borde det bli en fläkt där borta. Just det. Ska vi se. Jajamän! Kolla in! Där har jag fläkt! Det här är inga problem. Nej. Det här är verkligen inga problem. Shit, vad lätt! Bra! Bra, Erik! Tack! Nu du! Årets rackabajsarfläck! Jag har fortfarande inte placerat fläcken. Alltså, det går ju bra. Visst går det bättre än man trodde? Ja. Ja.
här sker nu då placeringen? Här placerar jag fläcken. Vi tar en rejäl bit. Ingen dålig fläck. Det är ingen dålig fläck. Vi tar en rejäl bit så det syns. För att dra till med hela pappret, sätta en fläck och lägga ut det igen. Nu kan jag ju då med lugn och fin passera repet. För jag har placerat fläcken. Där har vi den! Där har vi den! Nej! Nej! Nej, nej, nej! Vänta, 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 vänta! Det här, vad fan är det? Den känns lös! Ja! Klassikern! Ta det lugnt. Vi ska komma så långt bort som möjligt. Ohoho! Längst bort! Det går inte att komma längre! Det går inte att komma längre! Jag är nöjd. Bra jobbat. Ja, lätt. Ja, här kom en annan lösning. Här flyttar man på pappret. Är det okej? Vad säger ni? Ja. Nej, det tycker jag inte. Man skulle... Nej, men alltså det kan man ju inte göra. Jag kommer inte ihåg exakt hur det stod, men man skulle ju då... Nej, det... Ja, men vänta, låt mig prata klart där. Man skulle placera ketchup så långt bort man kunde där på den här långa vita grejen. Och man fick inte passera den där grejen. Nej. Och det gjorde ni ju. Nej, inte när vi placerade... Nej, men ni bar ju liksom... Det var ju inget flygande, det var ingen fart, det var inget... Man skulle göra så här, typ. Kan vi inte titta på det där klippet när Marika läste och sa jag har gjort rätt, när hon berättar om hur regler funkar och sådär, så känns det så viktigt att blicka bakåt också. Jag tycker inte att det var... Jag tycker det är fusk. Ja, men det var ju inte Da Vinci-koden det här. Jo, för mig var det det. Ja. Vi har aldrig varit Da Vinci-koder. Vi får se ifall Moa och Ellen har knäckt koden. Mm. Långt bort är ju en definitionsfråga, vad tänker jag mig. Och att... Jättelångt. Jag har gått, det är 5 minuter kvar. Nämen. Ja, jag tror jag slutar här, för annars kommer den gå av. Ja, okej. Så här får det... Ja, bra jobbat. Tack. Jag stannar kvar och mäter lite. Ja, jättebra. Jag går tillbaka. Ja, fod. Bra jobbat. Sju centimeter. Ja. Det är underbart, det är underbart. Men hur tänkte du? Det var efter lunch, jag tänkte jag orkar fan inte stå den här gången. Jag sitter hela tiden och blir som blir. Ja, okej. Okay. Ja, det blev så det blev. Vad säger ni om Moas tänk? Det är briljant. Geni. Ja, alltså, jag kände mig dum innan, men nu känner jag mig riktigt dum. Det kan jag säga. Suveränt. Men jag är i chock. Ja, var inte det. För jag tyckte jag var så smart. Mm. Det var du inte. Men vadå? Det var ju längst bort på pappret som var från början. Man tänker ju alltså, okej, vart är längst bort just nu när tävlingen börjar? Mm. Där borta är längst bort. Okej, vart är det? Längst bak pappret. Jag satte den längst bak. Längst bak av allting. Alls.
allt. Där är där, där man inte är. Och här är här, där var, man är. Det var placerat på papper så långt bort från repet som möjligt. Var det långt bort från repet? Ja, så långt bort från repet som möjligt. Så att, ingen blir ju underkänd, men hur är poängen här? Då fördelar sig poängen som så att Ellen, det blir ett poäng på 7 centimeter. Ja! Marika 2, Ola 3, Erik 4 och Moa 5 poäng. Det är du värd. Det är du värd. Tack så mycket. Alltså, jag ska ju inte lägga mig i poängsättningen egentligen, men borde inte Moa få liksom sånt jävla stilpoäng? För ja, jag med. Nej, vad det var... Jag tycker Moa ska ha extra poäng. Alltså, nej, varför det? Jag tyckte det var briljant. Det var en briljant lösning. Vill du ge bort ett poäng så gör det. Nej, men Ola vill hemskt gärna. Jag kan ge bort ett av Marikas poäng, absolut. Det är inga problem. Jag tror det... Nu räcker det. Det är dumt är dumt och livet är orättvist. Det är bara så. Ja, det är fan. Du ligger bra till för en C-poäng, men det är ju även din gamesäng, så att det finns saker och ting här som kan berömmas för det senare. David, vad är nästa test? I nästa test så gäller det att tassa försiktigt. En hund? Nej, små fuffar! Men gud! Nej. Åh, jävla skit! Du tar i. Hej! Hej. Äntligen. Man versus beast. Oj, wrestling. Hej. Oj. Hej, beauty. Okej, få 12 tassar och vara på mattan samtidigt. Endast 12 tassar ska vara på mattan. Den som först lyckas vinner. Din tid börjar nu. 12 tassar, de har ju 4. Så 3 hundar ska vara här. Det verkar korrekt, ja. Men vad är det? Vad är det? Det gäller alltså att på tid få då 12 tassar på mattan. Och Ellen har rätt i att det är 3 hundar verkar stämma som ska vara på mattan samtidigt. Åh, vilka fina hundar det var. Vilka ska vi titta på först? Vi tittar på alla utom Moa. Okej. Åh, vad är det här bra för klur? 4, 8, 12. Det är 3 hundar samtidigt på... Kom! Kom, lille vän. Kom här. Hoppi, tussi, tjatti, nunni. Hej! Aj! Kom, kom. Stanna. Sitt. Det är bra, du med. Nej. Gå in. Nej. Jo, hej. Hej. Och det var nära. Hejsan. Kom då. Sitt. Får man springa och hämta något så här och locka med? Ja. Mat och eller något sånt. Ja. Bröd. Hej. Nej, men gud, han är helt gal. Och tuskan var mot dig. Hej, du. Kom. Så. Kom, jag har haft hund. Nej, sitt för 12 tassar, va? Inga mer. Vad heter de? Ja, de heter Daisy och... Daisy! Hej. Åh, det var så nära. Okej, det är vissa av de här hundarna som tydligen hatar varandra just. Ja, du är duktig. Kom, sitt. Ja, hej, sitt. Bra, stanna. 4. Nej, stanna. Kom. Nej, stanna. Överkul. Stanna, för fan. Stanna, sitt. Kom och sätt dig där. Duktig, kom, sitt. 6, 8. Sitt. Nej, sitt. Nej, utanför. Oj, hej. Oj, titta. 8 tassar. Hallå, titta. Nu är lite många tassar där. 4 tassar. 8. 8 och där ja. Sitt. Du, gå in med dig. Gå in. Jag går in. Nej, stanna. Och där. Här har jag mig. Stanna. Och där. Ja! Nej, ta lugnt. Tack för det. Bra jobbat. Ja, tack. Stanna. Stanna där. Nej. Ja, där kanske du hade lite hemligheter, Ola. Om man springer bortåt och följer hundarna gärna efter, så det är bättre än att gå emot. Marika, du matar hundarna. Ja. Vad en bra strategi. Ja, det tyckte jag. Det tog ju tid. Ja, det är ju sant. Men de lyssnade inte på mig. Nej. Hundarna, så att jag var helt ointressant för dem. Så tänkte jag har haft hund själv. Den gillade mat, tänkte jag. Det gör nog de här hundarna också. Ja, men okej. Tiden är så här långt. Då ska vi se. Marika, jättesmart. Sist kom du. Ja. 3 minuter och 4 sekunder.
Ellen 2 minuter 24 sekunder, Erik 2 minuter, Ola 1 minut och 16 sekunder. Oj. Så nu är det spännande, vi tar en titt på Moa. Din tid börjar nu. Okej. Wow. Jag skulle behöva någonting, eller är det min otroliga charm som kan få hit dem? Hallå! Kom här då! Ja! Kom! Hur mycket är 12? 8. Där! Ja! Nej, vad fasen! Nej! 17 sekunder. Alltså som Caesar Milan. Det Här har vi ett exempel på en riktig hundviskare. Är du väldigt hundval? Har du hundar? Nej, men jag älskar dem alltså oerhört mycket. Och de älskar dig? Tre av dem. Ja, labradorerna. Direkt den här gången. Ja. Något ska man ha för att man går runt och luktar bacon hela dagarna. Och en bitter ton smygs in där, Erik. Det är som en komplimang. Men klär dig inte. Och gick det så snabbt som du sa här? Ja, hon löste alltså på 17 sekunder, vilket betyder att hon hade hunnit fixa 129 tassar på Marikas tid. Ja! Och då så, ska vi se, vad har vi för ställning totalt? Jo, då ser det ut som så att Moa tack vare detta har gått upp i ledningen på 16 poäng, va? Och sen är vi en delad andra plats där killarna ligger, Ola och Erik. Och Ellen och Marika är ju såklart också med. Ja. Och ni får kämpa på för ni kan vinna då en peruk, en keps eller en skinnluva till exempel. Så det är värt att kämpa för. Ja, oj. Och nu har vi kommit fram till en punkt som heter mitten i programmet. Och det är då som jag låter vår pro-elev här i programledarstolen testa lite skarpt på dagens gäst och intervju och få reda på lite mer fakta om hen. Och jag lämnar över ordet till David och ber om ursäkt i förväg. Mm. Tackar, tackar, Babben. Tack för förtroendet. Tack. Hallå, Moa. Hej. Hur mår du? Jag mår helt okej. Okay. Helt okej. Okay. Jag skriver bara H-O. Jättebra. Helt okej. Okay. Mm-hmm. Du är från Umeå. Yes. Hur är det i Umeå? Det är också helt okej. Okay. Helt okej. Okay. H-O skriver jag igen bara där. Vad gör man i Umeå? Man går på stan och det. Går på stan? Ja. GPS. Yes. Ja, allt det här leder oss fram till att det är dags att spela Umeå! Då är vi redo att spela denna tävling. Moa, du har ett brev under dynan på din kudde. Har du ett brev? Så vill vi att du läser det högt och tydligt för dig och dina medtävlande. Okej. Förbered alla Umeå-relaterade föremål inför testets andra del. Ni har 100 sekunder på er. Er tid börjar nu. Mm. Ja. Va? Relaterade och förbered. Sätta pappa, vad sa du nu? Förbered alla relaterade. Jag vet inte. Vadå förbered? Mer att förbereda sig. Man har 100 sekunder på sig och sen är det dags för själva testet. Så och var ska jag lägga det som jag vill förbereda? Va? Ja. Jag förstår precis. Jag är helt med. Det gäller att... Så, oj, förlåt. Visst. Nej. Och nu har det gått 50 sekunder, vilket även är känt som halva tiden. Och när de 100 sekunderna har gått så kommer vi alltså in i nästa del av testet. Och då är det viktigt att man har förberett alla objekten. Ja, visst. Tycker ni att ta tid med tiden ändå? Det här går ju ganska snabbt om man vet vad man ska göra. Ja. Du ska fan inte kan du dra med mig själv, men jag har Men snarare, ordentligt gjort. 5, 4, 3, planera för fred! Sluta förbereda. Bra, luta er tillbaka. Då har ni alla förberett objekten. Och vi går in till då, del 2 av tävlingen. Det ni gjorde nu var liksom själva U-et och nu kommer vi få fram till Å-et. Det är därför det heter U med Å. Lyssna nu och lyssna noga, för det här kommer jag bara säga en gång. Håll alla saker i en hand. Lägg sedan din andra hand på huvudet och ställ dig upp. Snabbast vinner. Er tid börjar nu.
Alla sakerna ska vara i en hand. Den andra handen ska vara på huvudet. Sakerna, inte bordet. Sakerna. Nej! Sakerna. Vad fan? Bordet är inte med bland sakerna. Inte bordet, bara sakerna. Alla. Det var de själva den! Alla. Nej, mina fina kläder! Nej, jag har massa saker! Alla saker, Erik. Jag ost och allt. Alla saker? Alla saker. Jaha, jag tyckte du sa vissa saker. Alla sakerna. Jag tyckte det är väldigt... Ola, går det riktigt bra för här nu? Jag har tappat min ananas. Ola är klar. Ja! Moa är klar. Min ananas är borta. Nej, det är ost. Marika, handen på huvudet, Marika. Du behöver inte stå på ett ben, Marika. Marika är klar. Min ananas då! Mos! Är det alla grejer där, Erik? Nej, det ser ut att fattas något. Tomten, var det tomten? Jag vill inte vara med. Tomten är ju här! Ja. Vad fan ska jag? Ja. Erik är klar. Okej. Okay. Jag behöver och inte Ellen, vara med. Och Ellen, det får vara bra så. Jag har jättemycket ost. Tack. Varsågod och sitt. Fantastisk tävling och nu är det spännande att höra vad det blir för resultat, David. Ja, det blev det som så att Ellen fick ett poäng, Erik fick två poäng. Dubbelt så många. Marika, tre poäng. Ja. Moa, fyra poäng och går därmed upp i ledningen på 20 poäng. Och Ola, fem poäng och kommer på andra plats. Det är så spännande! Oj, oj, oj. Ja, det är så spännande. Då säger jag som i Tyskland, weitergehen, nächste Test. Ja, om det här testet går som det ska så blir det inte särskilt kul. Oj. Du får läsa. Ska jag läsa? Ja. Skratta inte. Turas om att dra vitsar ur vitsurnan. Och läs vitsarna för varandra. Flest lästa vitsar utan att någon börjar skratta vinner. Er tid börjar nu. Tävlingen slutar när den första börjar skratta. Ja. Det här var då alltså en duell mellan de tävlande som då möts där det gäller att inte börja skratta. Moa, vi kommer att blanda in dig om en liten stund, men nu kollar vi hur det gick för dem. Ja. Mm. Kom in, Emil. Varför då? Vi ska gå ut. Okej. Okay. Vi känner ju redan att det här går åt skogen för mig. Olle? Kan du nämna en stad i Italien? Gärna, fröken. Vilken? Det känns som att det kommer lätt det här ändå. Den här nivån genomgående. Hjälp. Cirkustältet brinner. Hämta eldslukaren. Så roligt var det med det. Jag svarade en glödlampa. Men så hemskt, vad hände? Och läs i magen. Tänkvärt. Min katt spelar schack. Det var det som var roligt. Du är ju jättedålig på det här. Ja. Jag är en glad människa. Jag bara, min katt spelar schack. Du bara... Förra poängen. Ja, det är kul. Vad är poängen? Var det bara det? Nej. Ja. Min katt spelar schack. Det måste vara en intelligent katt. Nej, inte särskilt. Jag vinner hela tiden. Nej, det var inte... Förlåt. Men jag vann ju. Jag fick inte så många poäng. Nej. Två. Du bjuder på det, eller vadå? Ja. Alltså... Mamma, finns det kannibaler i Jämtland? Jag förlorade. Jag kände mig så ful. Jag gjorde min min. Jag förlorade. Tack för god match. Jätteduktig är du. Jag tar med den här. Kan vi ha sen? Jag skrattar inte. Ska du sitta kvar? Och lappen. Nej. Det här är riktigt bra. Jag har inte ens hört skämt, utan läser det åt mig.
Nej, det var så. Du skrattade inte åt lappen, utan du skrattade åt din egen min. Jag kände mig så ful. Spräckte dig själv. Jag vet, jag tänkte, nu ska jag vara rolig för Erik som var där rolig. Då tänkte jag, men jag är ju rolig. Ja, men vadå? Alltså, när vi gjorde det, jag tänkte så här, det här nu ska vi få se. Det här blir jättekul, för ni kommer hålla på svin länge. Vårt klipp kommer vara 10 sekunder. Ja. Och så är det du börjar garva ännu snabbare. Ja, men... Alltså, ni var inte bra på det. Två och en halv vits och så bara bryter ni ihop. Ja. Ja. Nej, men det var någonting med... hon sa det är en katt som spelar schack. Ja. Jag hade också skrattat åt det. Ja. Det är dumt. Ja, det är jättekul. Bild. Nej, vitsen var inte lika rolig. Bilden var ju bra. Ja. Den ville man ju besöka, den katten. Ja, jag förstår. Ja, vad var poängen på det här skämtet vi aldrig fick höra slutet på? Jaha, då var det så här. Mamma, finns det kannibaler i Jämtland? Mm. Nej, varför undrar du det? Pappa sa att de lever på turister. Mm. Ja, nej. Jaha. Det hade nog inte spräckt Ellen på riktigt faktiskt. Nej, för jag hade inte fattat det. Nej, du hade inte fattat det. Så att, det är lugnt. Men hur gick det? Ja, både Ola och Ellen åkte ut då på 2,5 vits. Det betyder att vi nu kommer att behöva avgöra vem som vinner av Marika och Erik. Och det kommer jag att göra här och nu. Varsågod och ta plats. Ja, tackar. Nej! Och det kommer att bli 3 poäng till vinnaren, 2 poäng till förloraren och sen då 1 poäng till Ola och Ellen. Ja, och Moa, här har du också chans att vinna poäng. Okay. Du ska nämligen betta på Marika eller Erik. Vem kommer att klara det här och hålla sig från att börja skratta längst? Placera dina poäng omsorgsfullt. Marika. Marika vinner, sätter jag dig på. Ja. Ja. Så. Stämplat och klart. Jag känner också att Marika kommer vinna det här. Ska vi titta på varandra hela tiden också? När vi... Ja, men jag får inte tänka på dig cyklandes, sjungandes Peps Persson. Då, jag får inte tänka på det. Ni tittar på varandra, ni drar varannan lapp, ni får inte börja skratta. Tävlingen börjar nu. Du måste titta på mig när du läser. Den ena ballongen Marika till den andra. Nej, du skojar! Vem menar du att det är över? Ursäkta? Menar du att du var över nu? Du skrattade, ja. Och då är det över. Nej, men alltså, det här var ju en fint. Ett ganska tydligt skratt. Nej, men jag fattar. Jag tror inte vi hade börjat, men jag började läsa lappen. Läsa lappen! Nu läser jag lappen! Håll käften! Den ena ballongen till den andra. Se upp för kaktusen. Vilken kaktus! Ja, jag tror jag var ganska tydlig med att jag sa att tävlingen hade börjat. Då är ni välkomna tillbaka. Tack. Det blir alltså 3 poäng till Erik, 2 poäng till Marika, 0 till Moa som gissade fel. Och Ola och Ellen får 1 poäng var. Tack. Vi glömmer det här, eller hur Marika? Ja. Och går vidare. Nästa test. Tack. Ja, då blir det en liten utmaning till dig den här gången, Babben. Vi ska se om du kan hitta våra tävlande. De sitter ju här. Vi har gjort det lite svårare faktiskt. Okej. Kamouflera dig så du inte syns när David tar en bild. Du har 30 minuter på dig. Min tid börjar nu. Vad gör du? Vad har du på dig? Hej David. Hej. Första, jag tänker bara att jag borde hoppa in i ett par buskar. Vi ska se. 30, då ska jag fixa. Jag har inget gummiband att ha på mig. Men man borde ju kunna ta några buskgrejer. Den där ser fin ut. 30 sekunder. Åh, oh, shit! Det var väldigt bra. Väldigt bra. Åh, oh, gud. Hade du inte det? Vi har lagt märke till det förut, men här står det ganska tydligt bevis, tycker jag. Att det börjar kanske bli dags att gå till optiker nu. Du såg inte David alls? Jo, självklart. Ja, absolut. Jag såg honom hela tiden. Jag bara tyckte jag skulle låta honom tro att han var så osynlig som han var. Snällt. Ja, så jobbar jag. Bra. Han blev jätteglad. Ja, ja, det... Han låg den kvällen. Ja, då ska vi se. Ett kamouflage är alltså någonting som man tar på sig själv för att dölja sig, men som är någonting man kan förflytta sig med också. Mm. Så man ska alltså gömma sig, men man ska kunna röra på sig. Ja. Vi ska nu titta på hur de har valt det här, de olika lösningarna. Och Babben, vi ska se om du kan hitta dem. Det är inte så det här bedöms.
dem. Sen bestämmer du vem som har gjort det bästa kamouflaget. Mm. Men det är kul att se om du kan hitta vår tävling. Du har inte sett det här innan. Så nej, det är spännande för oss alla. Vi börjar med att kolla på Marikas kamouflage. Då får vi alltså se en bild. Och då ska du säga, var befinner sig Marika på den här bilden? Då gissar jag att hon är den här busken som är i bakgrunden bakom bordet. Den här busken? Ja. Ja, då noterar jag det. Mm. Så. Mm. Och så tar vi och tittar. Var befann sig Marika? Ja. Robert! Ah, hon hade det på stång. Smart där. Bra. Ja. Då går vi vidare och tittar på Ellens kamouflage. Då ser det ut så här. Och du ska gissa var någonstans i bilden som Ellen har gömt sig. Ja, jag gissar att hon är den här lilla kullen där till vänster om trestammen i mitten. Den här kullen? Ja. Här? Ja. Då tar vi en titt på var Ellen befann sig. Mm. Nej! Ja, det var det. Ja. Och nu vill jag se den förflytta sig. Ja, längre sträckor. Aj. En solklar förflyttning från Ellen. Då går vi vidare. Då tar vi en titt på Moa och hennes kamouflage. Wow! Oj. Vad fasen? Är det något sci-fi? Jag tycker att det ser ut som att bredvid stubben när det är till vänster så ligger det en grön heltäckningsmatte med en person. Här någonstans? Ja, jag gissar att det är där. Då tar vi en titt om Moa är under den gröna heltäckningsmattan. Mm. Ja, men det är ändå super! Bra. Bra. Bra gissat också. Sådant. Och helt direkt! Ja. Kolla in! Det är som i drömkåken. Ja. Väldigt bra. Minnan. Väldigt, väldigt snyggt faktiskt. Då tar vi en titt på Olas kamouflage. Du har gått ner i vikt. Ursäkta. Ja, jag tror också att han spelar dig. Att han står och tittar på brevet i blå kostym. Att det här är Ola Forsmed. Ja. Då tar vi en titt på var Ola befann sig någonstans. Snyggt! Bra! Vad roligt! En så kallad dubbelluring. Ja, heter precis. Den. Ja. Snyggt. Och avslutningsvis ska vi se på Eriks kamouflage. Mm. Och om du kan hitta Erik i den här bilden. Mm. Det här var klurigt tycker jag. Det var en fake kakelugn. Ja, den ser lite fejkad ut faktiskt. Men vad skulle han ha hittat? Ja, jag säger kakelugnen. Det är alltså, skummaste av alltihop här. Här någonstans? Ja, jag känner inte igen den här kakelugnen. Det är då som är tittar här. Vi... Nej, man känner inte igen den riktigt. Tittar va? Vi var Erik befann sig någonstans. Man har varit dyngrakt och artig i rummet hela tiden. Exakt. Jag tyckte den där den var är superolik den andra. Du löste det ganska bra, Babben. Du fick flera poäng. Ja, det fick jag. Men det var inte jag som skulle ha poängen. Nej. Nej. Då är vi då tvungna på att sätta lite poäng på det här. Vem tycker du hade sämst kamouflage i det här ganska sorgliga gänget? Mm. Jag tycker jag aldrig var duktig. Men jag tycker att kamouflagemässigt så var kanske mer Ola undercover. Jaha. Ja. Ja. Att han så. Inte en var så utklädnad. Mycket i ett kamouflage utan mer en... lite rollbyte där helt enkelt. Ja. En etta sätter jag på honom. Mm. Sen tycker jag väl att Marikas gardin kanske skulle bli svårmanövrerad ut i kollektivtrafiken ändå. Nej, men alltså det var ju bilden. Man skulle ju tänka sig en bild och sen ska man då försvinna i den här bilden. Mm. Och på det sättet var det här helt yppligt. Sen hade jag ju kunnat röra mig med det här tyget i kollektivtrafik. Mm. Men då är ju inte syftet i kollektivtrafiken att vara osynlig och smälta in. Nej. Utan då är det bara att ta sig från punkt A till punkt B. Men du, Marika, jag köper det. Vi är Erik två poäng istället. Ja, vänta. Då blir ordning och reda. Ja. Men jag spottade ändå att det var något skumt. Nej, med men den här. Ändå den såg visa... lite endimensionell ut och jag tog det. Så jag tyvärr två poäng där. Mm. Då ger Marika tre poäng. Absolut, det tycker jag är bra. Bra, Babben. Bra, en applåd där. Bra.
Den är det ju då. Sen så är det en greshög mot en vedpresenning här. Jag vill också säga då att i den här presenningen som jag låg på så hade det blivit ett vattenbad. Så jag låg faktiskt i ett vattenbad. Ja, men personligt lidande räknas inte in här. Nej, det vad så du vet. Ni lider ju hela tiden och man hör hur ni suckar och stonkar här. Men jag tycker nog att jag ger Moa 4 poäng för den där var riktigt bra. Men du var clever där. Ja. Och du offrade dig vattenpölen 5 poäng till Ellen. Tack. Ja. Så sitter vi. Ponera undercover-arbete i högre ståndsmiljö i Sverige på 1800-talet. Det funkar inte att komma in som en fuktig lövhög då. Helt plötsligt ligga inne på golvet. Det går inte. Nej, men du menar att kakelugn är att föredra? Det är självklart. Ja. Både kakelugn och draperi är att föredra. Men i så fall borde man ha ringt mig. Om... Ja, då blir man ju rädd om det kommer in en Ghostbusters på 1800-talet med en stor kamera på axeln. Ja, till skillnad från en vandrande kakelugn som är 7 meter hög. Men folktron i Sverige har ju varit väldigt starkt på det sättet. Så väntar på bussen. Jag har alltid en saga att backa upp mitt med. Ja, jag hör dig. Ja, då, vi hör dig, men 2 poäng är ändå 2 poäng. Ja, absolut. Jag är nöjd. Det är dubbelt så mycket som jag. Precis, jag tycker du ska vara nöjd. Och vad blir det här nu för den sammantagna ställningen? Då ska vi se. Moa, kvar i ledningen på 24 poäng. Yay. Ola och Erik, delad andra plats, 20 poäng. Ellen 17 poäng och Marika 16 poäng. Ja. Och vad kan man vinna då, undrar ni? Jo, det är ju den här peruken såklart som man kan vinna. En rastafarihatt eller en slags keps ifrån eller i Manchester. Ja, precis. Men allt kan hända och allt kan vända. För nu har det blivit dags för finalen. Tack. Det har blivit dags att spela final. Är ni beredda? Ja. Ola, ja. Var så vänlig att läs brevet för dig och de andra tävlande. Jag tackar. Turas om att säga ett ord på 5 bokstäver varje gång musiken tystnar. Du får inte säga ett ord som tidigare sagts. Om du inte lyckas säga ett ord innan musiken startar igen är du ute ur tävlingen. Och tävlingen fortsätter med ord bestående av ett nytt antal bokstäver. Tävlingen börjar när musiken startar. Någon som har någon fråga? Annars kör vi igång! Nej, fan! Okej, nu förklarar jag. Musiken kommer att spela. När musiken slutar säger Ola ett ord på 5 bokstäver. Musiken börjar spela igen, säger Marika ett ord på 5 bokstäver. Om någon skulle misslyckas någonstans på vägen, då bryter vi och man går och sätter sig i soffan. Sen håller vi på och då byter vi antalet bokstäver. Oj. Okej. Hjärnan! Är ni beredda? Hjärnan kokar nu. Jag har 2. Då säger jag blåsorkestern. Varsågod. Antal. Tunga. Lejon. Slita. Glatt. Stava. Ficka. Havet. Lökens. Stopp. Erik gjorde fel. Han tog ett 6 bokstäver. Vi skulle byta varje gång vi... Nej. Nej, om någon har... Nej, men visst. Nu gjorde du det. Nu byter vi. Nu kommer musiken att gå lite fortare och vi ser ord som innehåller 6 bokstäver. Blåsorkestern, varsågoda. Räkans. Saften. Bollar. Grisar. Kaskad. Skidor. Krulla. Spådam. Snoppa. Skivor. Fiska. Julhatt. Tack. Så är det julhatt. Julhatt. Ja. Då, Mo, är du välkommen att... Och så står du ner. Dig. Och du säger ord på... Vänta,
7 bokstäver. Varsågoda orkestern. Mamma. Målarens. Målarens. Det blir många. Det blir för många. Målarens. Målares. Målarens. Målares sa jag. Är du välkommen att sätta dig. Nej, jag. Lyssna på det där igen. Jag sa målares. Det är precis det vi har gjort. Där hörde jag det. Ja. Då har vi kommit upp. Ja. Aj, fy fan. Målares ateljé. Fan. Mm. Målares. Mm. Då kör vi igång igen. Nu kommer musiken gå lite fortare och vi säger ord på 2 bokstäver. Blåsorkestern, varsågoda. En. Trillade. Då kan vi byta. Då kan vi byta. Då kan vi byta där. Är jag bara trill? Jag har så trillare. Han sa trillare. Trillare. Jag är generad. Då blir det som så att Marika, välkommen till soffan. Ola, vinner finalen. Ja! Och så rimligt det är. Välkomna tillbaka och vi tackar bandet. Lite rättvis. Ja, det här var en rattande final med många olika vändningar. Nu är man nyfiken på resultatet. Oj, oj, oj. Då ska vi se. Mm. På delad fjärde plats kommer Marika och Ellen. Ja! På en gång. Ja. Ja. Och sen så har vi på en tredje plats Erik. Ja. Det är jag nöjd med. Det är jag nöjd med. Sina 21 poäng. Sen är det då väldigt spännande. Vem som har vunnit då? Ola? Eller Moa. Mm-hmm. Mm. Och de var ju båda med här i finalen. Och Ola, ja, han kom ju så att säga etta och han fick 5 poäng. Mm. Moa hade lite tuffare och hon fick bara 2 poäng. Så här kan det ju ha hänt grejer så att säga. Ja, verkligen. Mm. Men har det visat sig. Moas 2 poäng räckte hela vägen och får 26 poäng. Och vinner hela tävlingen! Oh! Moa är kvällens vinnare! Rättvis! Kom Moa, kom! Här! Där, kom, kolla här. Du får ju allt det här. Ja, en fantastiskt avsnitt går mot sitt slut. Och vad har vi då lärt oss idag? Ja, vi har lärt oss att en kakelugn kan faktiskt vara ett kamouflage. Vi har lärt oss att trillade innehåller mer än 2 bokstäver. Och vill du bygga en gamesäng så ta gott om tid på dig. Kanske du inte hinner färdigt idag. Vi ska snart gå och lägga oss. Det ska väl kanske du också. Ha det så himla bra till nästa vecka. Hej då! Trillade! Hej!